30 undersöker jag någon prövning om x är lika med 2 tredjedelar. Skriver jag där. X är lika med 2 tredjedelar. Är en lösning till ekvationen. Ska vi titta på ekvationen 1. Så har vi 3x. Subtraherar med 2 är lika med 1. Subtraherar med x. Så vi har vänster led och höger led här. Vänster led och höger led. Okej. Okay. Så det är 3 multiplicerar med 2 tredjedelar. Subtraherar med 2 är lika med 1 subtraherar med 2 tredjedelar. Så har vi 6 tredjedelar. Subtraherar med 2 är lika med. Om vi förlänger ettan med 3 så har vi, multiplicerar vi med 3 där. Multiplicerar vi också dividerar med 3. Så har vi 3 tredjedelar subtraherar med 2 tredjedelar. Så har vi 2 subtraherar med 2 är lika med. En tredjedel. Ja, det var en fråga. Så har vi 0 är inte lika med en tredjedel. Det är inte det. Ska vi titta på B och hoppas att vi får. X subtraherar med en tredjedel är lika med en halv x. Så har vi 2 tredjedelar fortfarande. Så 2 tredjedelar subtraherar med en tredjedel är lika med en halv. Multiplicerar med 2 tredjedelar. Så har vi en tredjedel. Det var frågetecken. Så har vi 2 sjättedelar. Så en tredjedel. Och vi förkortar den med 2. Så får vi också en tredjedel. Så det här är okej. Okay. Ja, här är nej.